Então. Så sensors, kompass, calibrate kompass, start. Sen ska jag gå in i EMU. Där får de se. Det är självkontroll. Men det ser grönt, allting är excellent. Okay. Sen, vad var det sen då? Ska formatera. Format internal storage också. Så. Sen är det. Sen ska vi. Ja, nu ska vi visa den här. Aha. Nu ska du visa kameran då där. Nu kommer jag göra på sidan också här. Man kan göra det när vi kommer på den här. Okej. Så, nu ska sen göras. Här ska vi sätta på den bara. Sätta den här då. Nu kommer du då. Nu sätter jag upp den här på. Det är vi som är för nära. Vänta så ska jag hämta här. Sådär. Fick du med det? Nu ska det. Nu ska det. Nu ska jag alltså filma. Här då. Jaha. Nu börjar man sätta på film. Alltså, nu måste vi nog få ner
Inte så här. Det där. Det är så. Filmer här. Ja. Och så visar vi upp det. Ja. Så. Nu kan vi hoppa på 20 minuters höjd. Ser du nu? Nu på 20 meter. Där. Så. Nästa steg var. Nu ska jag nå på 120 meters höjd och 200 meter bort. Nu kan du bara köra på här. Så höjd, 20 meters höjd. Nu är på 120 meter så ska vi ta av. Jag ser den överhuvudtaget, där bort är den. Så här. Nu ser du att den är där på det där. Nu kan vi dra tillbaka den. Ska titta neråt här på den här. Då har vi filmat den här nu. Va? Då har vi filmat den här texten. Va? Var inga det viktigaste? Ja. Nej! Jag tar upp den igen bara för det. Där nere ser du, den ska till 200 och 120 meter höjd. Sådär. Ser du den sådär? Okej. Okay. Ja. Ser du den där? Sådär. Jaha. Sådär, kan vi ta den där. Så. Så. Stäng av den. Oh.